Nej men, hallå mina vänner! God afton, hoppas det är bra med. Hoppas det har haft en bra kväll, bra dag. Det är dags för The Warrior Diet. Jag ska gå igenom The Warrior Diet. Jag har nu snackat om att jag skulle göra det för. Nu har jag lovat att jag ska göra en video på The Warrior Diet. För detta är absolut min favoritdiet. Genom alla tider vill jag ändå påstå. Det är inte riktigt en diet, det är mer ett sätt att äta på. Detta är föregångaren till det som idag kallas för periodisk fasta. Detta är föregångaren till OMAD. Denna snubben, Ori Hofmakler, hela dieten är byggd på hans... Ja, det är den här boken här, kan visa den här. Jag har läst den... Det är den boken jag läst flest gånger. Jag har läst den 3 eller 4 gånger. Väldigt bra bok på kost. Sen är det ändå en gammal bok. Typ 25 år gammal. Och mycket forskning vi har idag hade vi inte på den här tiden. Så detta är en föregångare till periodisk fasta. All forskning var på periodisk fasta i dagens läge. Fanns inte då när han skrev den här boken. Så han killgissar rätt hårt. Men snubben var accurate. Tyvärr så har inte Ori Hofmakler fått jättemycket credit för periodisk fasta, även om ändå han alltså gjorde det väldigt känt. Så i och med att det inte var ren periodisk fasta han höll på med, det var bara liksom en, ja, jag ska berätta hela dieten hur man lägger upp det, men det är inte ren periodisk fasta, därför fick inte han så mycket credit som jag tycker han borde förtjänat, för att detta var bra verk, detta var en bra bok på kost faktiskt. Kontroversiell bok när han kom ut såklart. Jag var inte född då, men väldigt nice. Så i alla fall The Warrior Diet. Men i alla fall på agendan är The Warrior Diet. Så är du taggad så får gilla videon, prenumerera, så kör vi igång direkt. Okej, så vi börjar direkt. The Warrior Diet går idag under namnet, även om det inte är exakt samma sak, OMAD, One Meal a Day, och bygger på idén att man äter en stor måltid om dagen. The Warrior Diet är tagen från helt enkelt Ori Hofmakler har återskapat dieten från de gamla Spartankrigarna och alltså Roms armé. Marcus Aurelius, Julius Caesar, alla de här hade ett väldigt speciellt sätt att fostra sina krigare för att bli både mentalt och fysiskt starka. De hade också därför, eftersom att diet och kosten vad man äter speglar också väldigt mycket liksom hur man mår fysiskt och psykiskt. Så var detta liksom metoden de använde på sina krigare, på sina legioner, för att trots allt, man ska ändå tänka på att romarriket när de hade världen, de hade en stor del av världen och det var länge sedan och de var så mäktiga på sin tid. Även Sparta var otroligt mäktiga krigare, vi har alla sett 300, jävligt bra film by the way. Men det är inte bara dem utan det kommer fler. Mongolska armén, Genghis Khan, som också var helt fruktansvärd. Han var ju helt fruktansvärd som person dock. Men han hade väldigt, väldigt kraftfulla krigare. Många av dessa krigarna hade gemensamt, så var det just sättet att äta på. Att på dagen åt man i princip ingenting. Det var då man marscherade, det var då man tränade, det var då man stred för combat, det var då man krigade, det var då man gjorde alla förpliktelser. För att sen på kvällen, exempelvis Roms legioner, på kvällen så slog man läger. Det var dags för vila, återhämta sig efter dagens hårda arbete, och då åt man massiva måltider på 2-3 tusen kalorier. Gärna mycket kött, gärna mycket protein. En del rum åt såklart mycket, de var så pass stora som de var tvungna att ha mycket spannmål och så. Men Sparta framförallt åt väldigt mycket protein, fett och sen en del kolhydrater såklart. Men i alla fall, sidetracka lite, men i alla fall det är själva historien bakom The Warrior Diet. Det var så han skrev den. I den här boken finns det några kapitel om bara hur romarna och de här åt, alltså förr. Så jag som personligen tycker romersk historia är jätteintressant, och Marcus Aurelius och hela stoicism är en viktig del för att bli mentalt stark, tror jag. Så därför har jag alltid tyckt den här dieten var väldigt fräck, och när jag provade den för 3,5, nästan 4 år sedan provade jag The Warrior Diet första gången. Det var 3 år sedan, jag minns inte exakt, men det var nu 3 år sedan då. Och då, jag tyckte det var nice. Det var då, jag hade redan kört 8-16-dieten lite, så gick jag över till The Warrior Diet som är nästan OMAD. Snällare variant av OMAD, men jag mådde fan bra då. Men i alla fall, hur gör man OMAD? Men nog om historien bakom krigardieten. Nu ska vi köra hur gör man. Vad går det ut på exakt, hur gör man en krigardiet? Okej, så vi återgår till hur gör man The Warrior Diet rent praktiskt. Så hela idén går ut på att man har perioder man underäter, sen för att kompensera perioder man överäter. Lite för att människans DNA är liksom, vi har formats genom 1 miljon år
till en apex predator, till ett rovdjur. Alltså riktigt så jaktdjur, människan. Och i och med att jaktdjur då har man inte tillgång till mat hela tiden, utan då på dagen måste du jaga. Och sen på kvällen slår man läger, man tillagar maten. Eller käkade rått. Men man har ändå tillagat maten också rätt länge. Men ni förstår principen i alla fall. Att det går ut på att man underäter för att sen överäta. Så därför på dagen käkar man väldigt sparsamt. Man dricker vatten, man kan dricka kaffe. Man kan köra en liten proteinshake. Man kan köra en liten omelett, lite ägg. Lite grekisk yoghurt. Gärna håller man proteinkällorna till de som är det absolut lättaste, alltså lättaste proteinet för att processa för kroppen, som är mjölkprotein eller ägg. Någon frukt kan man köra om man känner för det. Man undviker dock kolhydrater på dagen. Undviker lite fett kan man äta. Speciellt om man kör keto, carnivore eller något sånt. För det kan göra warrior diet på alla typer av kostformer. Men du försöker att hålla kolhydraterna lågt. Just för att få kroppen i vilotillstånd. Få kroppen i helt enkelt autophagy. Även om du inte riktigt får kroppen i full autophagy på krigardieten, så får den samma princip som periodisk fasta. Att du får en tid där kroppen helt enkelt vilar. Du äter ingenting. Sen kanske man kör en träning. Och efter det en massiv måltid. Och då drar du i princip hela kaloriintaget. Kanske 2000 kalorier beroende på vem det är och hur mycket du ska äta. Och då är det mycket protein, animaliskt protein och sen fett. Och sen säger han då i själva boken eller i strategin. Så antingen håller du det där och äter fett, protein och grönsaker. Och sen väntar du typ 1 timme och är du fortfarande lite hungrig, då käkar du något snacks eller någon typ av kolhydrat. Det kan vara potatis, det kan vara sötpotatis, det kan vara en liten fruktsallad. Försök undvika processat socker. Dieten går ut på du ska inte äta skräpmat, du ska inte äta processat socker. Undvika processade spannmålsprodukter, undvika framförallt då fröoljor, står det att det ska du undvika. Som alla andra dieter bör du undvika fröoljor, men han är väldigt tydlig på det att det inflammerar kroppen, så det vill han inte måste konsumera. Och sen beroende på, här kan man såklart modifiera det. Kör man en lågkolhydratkost så käkar man aldrig kolhydrater. Kör man en högkolhydratkost, ja då lägger man till ris eller potatis eller sötpotatis till måltiden. Och sen kan man också göra som jag har gjort ibland när jag körde den här dieten, att jag carbcyclade. Så dagarna jag inte tränade åt inga kolhydrater. Dagarna jag tränade käkade jag typ ris eller potatis till min alltså min stora måltid. Fördelaktigt lägger du denna måltiden på kvällen. Men såklart alla har inte tillgång till det. Vissa vill äta mitt på dagen. Men det försvinner lite principen för the warrior diet. För det är ändå att du ska jobba hårt på dagen. Att du ska få den mentala klarheten på dagen. Jobba produktivt utan att få jobbet gjort, så att säga. Precis som romarna. Få jobbet gjort på dagen för att sen kunna vila. Och vara stolt över dagen på kvällen. Och då festa liksom med en massiv måltid. Det som är underbart med denna dietformen, tycker jag personligen, det är då att man blir inte alltså för att dieta så blir man inte så låst. Du kan liksom gå ut på restaurang och äta rätt så maffiga måltider om man vill det, utan att det liksom gör någonting. Och det var väl det som attraherade mig rätt mycket från början, att liksom, dels att jag hade ett jobb där jag inte riktigt kan sitta och äta lunch, så jag åt ändå inte lunch på dagen, eller åt så mycket på dagen i vilket fall, men sen på kvällen bara maxa. Och då blir man rätt mätt, man blir glad, man blir nöjd. Man behöver kanske inte äta 1 timme innan man går och lägger sig, kanske 2-3 timmar innan man går och lägger sig, för annars kanske det kan bli lite svårt att sova om man äter 2000-2500 kalorier innan man går och lägger sig. Men det är såklart en smaksak. Men det är nice. Den måltiden är nice. Ni som har kört ni som har kört krigardieten, ni vet hur nice det är. Att man går hela dagen, är lite småhungrig, men man är ändå alert och man är produktiv, för kroppen släpper ändå en adrenalin. Kroppen släpper liksom hormoner som gör att du ska vara fertil för jakt. För att DNA är ändå fortfarande detsamma som det var för liksom 100 000 år sedan. Så kroppen blir ganska alert när man inte äter under dagen. Och sen när man då äter på kvällen så bara, det är så himla gott. Man käkar en stor måltid och bara njuter. Det är de mest effektiva metoder jag har gjort för att gå ner i fettprocent. Men sen tycker jag också det är effektivt för att
stannar på fettprocent. Och även när jag bygger muskler tycker jag också det är ganska effektivt. Fast då ökar man kaloriintaget lite såklart. Äter lite mer. Kanske till och med splittar. Så jag käkar någon proteinshake eller så på dagen. Speciellt om jag tränar på morgonen. Sen käkar jag en lite större måltid. Och sen kan jag till och med en till stor måltid. Så man käkar en måltid vid 5 och en måltid vid kanske 10 liksom. Och då blir det helt plötsligt en too mad. Men alltså det är ändå det är lite öppet. Såklart man måste ju liksom palla det också, äta så mycket. Och det vänjer man sig vid. Det vill jag ge. Alltså är man inte van vid att äta mycket, övar man det på detta lite så man vänjer sig att äta en stor måltid. Men det är också viktigt när man kör warrior-dieten och OMAD-dieten att man liksom, när man väl äter man ordentligt. Du måste äta rätt mycket. Ska du få i dig 150 gram protein, det gäller ändå att du äter 500 gram kött liksom. Du får i dig det du ska få i dig. Du får i dig mycket näringsämnen. Du äter mycket bra mat. För annars är det klart att du riskerar näringsbrist eller äta för lite kalorier. Så för alla är inte the warrior diet eller OMAD suveränt. Men har du problem med att gå ner i vikt, det är effektiva metoder just för att du under dagen håller insulinet lågt. Låter kroppen gå in i fasta då och till och med autophagy i vissa fall ifall du är duktig och inte käkar för mycket grejer. Och det är nice. Det är en bra känsla, det är en härlig känsla. Och sen är det att du kompenserar med att äta massa. Så jag gillar den balansen. Jag har alltid älskat The Warrior Diet, en av mina favoriter. Bygger ändå lite på hur människan är gjord. Så att när du väl börjar praktisera The Warrior Diet, du kommer märka att det känns nice. Det är nice. Dock så är det en diet som är framförallt tagen, det måste ändå med det. The Warrior Diet är framförallt framtagen för män. Det är det. För alltså krigare. Och vissa tjejer klarar såklart också det. Men man ska tänka på att tjejer har lite annorlunda hormonell profil än män. Och det är inte säkert att du klarar fasta lika hårt. Det är inte säkert att du som tjej klarar av exempelvis OMAD, att bara äta en gång om dagen. På grund av vissa hormonella faktorer. Och det är något man ska tänka på. Jag vet att några har flaggat mig för detta innan. Att jag promotar såklart OMAD och så. Men det kan förekomma hormonella problem för vissa personer som äter en gång om dagen. Framförallt då tjejer faktiskt. Jag säger inte att det är omöjligt. Jag vet många tjejer som trivs bra på normen diet. Men jag vet också många som har provat som inte mådde alls bra. Så därför är ändå krigardieten och OMAD lite mer. De flesta män kan klara av det väldigt bra för vår hormonella profil. Men inte alla. Långt ifrån alla. Så ja. Med det sagt, detta var The Warrior Diet, snabb briefing hur man gör den och det gör den mentalt stark. Det är ett väldigt bra sätt att praktisera mental styrka, att hålla på med periodisk fasta just för att du slår tillbaka mot hunger. Hunger är jobbigt, det är jobbigt att vara hungrig i början, det är jobbigt att kämpa mot hunger. Men därför är det så väldigt bra att träna på detta och bli mer stoisk. Som det sagt, The Warrior Diet-boken ser ut så här. Vill du lyssna på den finns det på Storytel. Vill du läsa den, köp boken. Det är en bra bok. Dock, det är mycket faktafel för att det är en gammal bok. Men jag tycker ändå den är väldigt nice, läsvärd. Som det sagt, det var The Warrior Diet. Hoppas ni gillar videon. Tryck på like, prenumerera. Ses nästa video, ha det gött. Peace.